Okej. Hej. Jag tänkte det här med andra stämmor. Andra stämmor, det är ju liksom konsten att lägga en melodi som inte är melodi, men som passar ihop. Alltså en melodi som undviker melodi. Jag har spelat in några andra stämmor och då pratar jag väldigt mycket teori, så jag ska låta bli det nu. Jag ska försöka göra en teorilektion då som handlar om det här med att spela på två fioler, första och andra stämman. Men nu tar vi Äppelbo-låt, ett förslag till andra stämman. Har du glömt melodin så får du väl stänga av och backa tillbaks och lära dig den då. Men du har alltså. Jag spelar en stämma som jag brukar spela när jag spelar i en större grupp. Och jag lägger inte något teoretiska på den nu. Thank you.
Vi tar en till sån här allspelslåt. Vi tar Gärdebylåten. Första reprisen. Den går i D-dur. Och en stämma då som spelar melodin samtidigt som den undviker melodin. Kan då bli så här. Jag provar att ta den lite sakta. Sträng eller lillfinger där. Lillfinger är nog före då. Slarvigt av mig. Men, där har du två. Du
har en andra stämma till Äppelbo och du har en andra stämma. Eller andra stämmoförslag. Eftersom det här med andra stämmor är ju någonting som man liksom hittar på. Komponerar nästan. I stunden eller i lugn och ro tänker ut. En kombination av gehör och kunskap. Jag önskar dig lycka till med ditt stämspel. Försök att göra stämma till någon låt själv. Det är ganska kul. Hej. Vi får väl testa det här någon gång. Om vi träffas. Då kan jag spela melodi och du spelar stämma. Bra. Tack för idag.